5 coola bilar som är hos Ferita just nu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. L8PV transmitting at the shortwave band om 50 meters. Var det fastnade igen? Ja, Hafnarfjörður. Idag ska vi visa en liten kavalkad på vad vi egentligen håller på med. Och då pratar vi om spreaden på bilar som tar sig till lilla Köping ifrån hela Skandinavien. Idag har vi till exempel allt från vitt till svart. Och vi plockar in lite grann från varje projekt, ska ni få höra vad vi gör. Fattar du? 1089 i vrid på hjulen. Det här är någonting helt sjukt. Det är ju Mercedes V8 585 hästar original. Och sen har vi då bytt racekattar, vi har stoppat i en programvara för det. Och givetvis nya luftfilter så vi får bra syre. Och syre, det har vi gott om idag för det är jävligt kallt i Köping. Vilket jävla ljud, det är helt sjukt. Det är så fint, det ska låta. Och lyssna nu då. Lovely. What a beauty. 1987. Det var då det hände. Vem har inte sett Miami Vice med den här underbara bilen? Visserligen vit men rött. Ferrari ska vara rött. Det är lite coolare tycker jag. Den här bilen har vi utsmyckad med ett nytt sportavgassystem, givetvis i rostfritt. Vi har dessutom kompletterat med fjärrisar så man kan öppna och stänga ljudet lite grann när det behagar och vädret bjuder till trevlig körning på landet. Gubben är gammal. Och vad gör man med en Austin Healey 1964? Det här är en 3 liter snurra. Kunden som äger den här bilen, han kör ju på banträffar och lite sådär. Och då måste bilen låta tillräckligt lite för att få köra på bana idag. Och det är 95 decibel. Så nu ska vi faktiskt sätta tänderna i den här bilen till nästa vecka. Och det är så roligt att få köra den här. Det är rakskuret, det är liksom kortstick. Nej, den är skitrolig att köra och det är en väldigt, väldigt kraftfull motor. Så att... Men fan Micke, kan vi inte få höra den ändå, även om det är original? Ja, kan ja, vi göra, ja, absolut. Och det är ju faktiskt så att det är ett engelskt avgassystem som behöver svensk putsning. Så det där fixar vi lätt. Eller hur? Brum, brum, brum. Det är ju så härligt! Vilken gammal klassiker! Det är så coolt! Huvudbrytare dessutom. Det var som jag sa i morse när jag körde utan i verkstaden. Det var roligt att ha en bil som luktar bensin liksom. Det är man inte van med nu för tiden. And this was the end result. Vad gör man om man har beställt för 1 år sedan en Corvette C8 med den senaste teknologin? Det första man gör det åker från Hedin Bil där man hämtar ut bilen och kommer till Köping för att få den förädlad.
Lyssna på den här. Det är helt underbart. Bilen har helt plötsligt fått lite karaktär. Vi har ju gått på från partikelfiltrarna bak. Vi har byggt ett lightweight system där vi har sparat massor med vikt. Kolla här, original, svintungt, komplext, krångligt, ventiler och massor med vikt. Och nu har vi bantat ner det här så att vi får mindre vikt bakom hjulaxeln. Och det är ju precis det vi vill ha när vi ska ut och åka på banan. Bra corner weight är ju A och O idag. Vill man vara lite annorlunda så vill man ju ha ett bättre ljud också då. Så att vi har inte påverkat den här emissionsmässigt. Det är ju partikelfilter kvar, det är katalysatorer kvar. Men vi har lättat på avgassystemet med mindre ljuddämparkroppar. Och sen framförallt fått på lite carbon tailpipe så att det ser lite vackert ut också. Passar jättebra ihop med det här svarta. Så att, underbar bil. Och sen orange, det är lite racigt va? Så jävla coolt. Vilken bil! Fan. 41 mil. Ja. Den har gått 41 mil. Man bara, det är så jävla främt. Den är otroligt vacker. Det är paddlar. Det är display. Helt plötsligt har den fått karaktär. När den kom så var den väldigt, väldigt tyst. Gick man igång igen. Den här får vi inte smälla igång. Och vad gör man när farsan byggde en Corvette C3 när man var en liten kid? Man köper ju tillbaka farsans bil. I ett senare skede, man stoppar i en ny snurra, renoverad, lite mer power. Sen behåller man chassibreddningen som gjordes på 70-talet. Man liksom vill ha kvar det här sköna som var liksom viktigt då. Sen en ny färg på den här kommer det att bli och nu då ska vi sätta tänderna i den och bygga ett komplett avgassystem så att vi får rätt sound och vi får ut effekten ordentligt för den här bilen. And this was the end result. Och som ni ser så har vi en spännvidd över många generationer, många årtionden som kommer till oss. Och alla är välkomna hit. Gamla som nya och små som stora. Så välkommen. Nice! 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 Nice. Ah, det är bra. Kul! Värme för händerna. Ja, det gör vi.